Tack så mycket. Välkommen upp, Pakistan. Högt ärade generalsekreterare, högt ärade delegat av FNs generalförsamling, mina damer och herrar. Terrorister inspirerade av förgiftade och omoraliska politiska idéer som gömmer sig bakom en slöja som påstås vara en form av islamsk religion. Terroristerna försöker uppnå ett slutet samhälle styrt av skräck och likformighet. Det finns muslimska motståndare världen över. Vi förkastar terroristernas påstående att de representerar riktiga islam. Vi minns attackerna i New York den 11 september 2001 och attacken i Madrid den 11 mars 2004. Vi minns också Al-Qaida och andra grupperingar inspirerade av binarismen som även utför våldsdåd i Frankrike, Pakistan, Irak och många andra länder. Terrorister hatar inte det som är fel i de samhällen de attackerar. Tvärtom, de hatar vad som fungerar, vad som är värt att behålla, vad som är värt att kämpa för. De visar avsky för individuell frihet, kritiskt tänkande, jämställdhet mellan könen och religionsfrihet. Vi medlemsstater och FNs generalförsamling, vi framtidens hopp och ljus, förenas ljus med andra ljus tillsammans, måste vi visa att ondska och orättvisa och förtryck inte kan vinna. Genom mänsklig solidaritet kan vi läka de sår terroristerna har skapat. Tack. Tack så mycket. Högt ärade delegaten upp för frågan. Jag tycker att jag har varit tydlig nog. I sin ordning, jag ska den högt ärade delegaten överlämna ordet till ordförande och till annan delegat. Till ordförande. Det är i sin ordning. Så blir de högt ärade delegaterna att återta sina platser. Och därmed har också tid för att tala för denna resolution gått ut och får därmed över till att tala mot denna resolution. Finns det någon som önskar tala mot denna resolution? Vi ställer frågan från presidiet igen. Är det verkligen ingen som har någon minsta invändning? Högt ärade delegat från den israeliska operationsmakten, anser ni att det nu på 702 km är lämplig säkerhetsåtgärd att motverka terrorism? Högt ärade delegat från palestinska myndigheten, som svar på din fråga, ja. Tack så mycket. Jag finner att vi till med ytterligare en fråga från de högt ärade delegaterna. Öppna på en sida. Ja. USA, varsågoda. Frankrike är välkomna att göra ditt försök nästa gång. Ärade delegat från Israel, vad tänker ni att det är väldigt roligt att få fråga sig på vår operation av Irak när vi själva ska ha fått Israel från världsfart? Högt ärade delegat från Amerikas förenta stater, jo jag finner det mycket roligt. Tack. Är den högt ärade delegaten från Irak? Ja. Finns det någon fråga på samlingen? Isa, varsågoda. Högt ärade delegat, tycker inte ni att det krävs ett internationellt samarbete mot detta globala hot? Jo, vi anser att det behövs ett internationellt samarbete. Vi anser också att det behövs en internationell förståelse av vad terrorism är. Vi anser också att det krävs mer än byråkratiskt samarbete. Vi anser att det krävs ett fredligt samarbete mellan länder som inte hoppar på andra länder utan FNs tillåtelse. Följdfråga? Är den högt ärade delegaten öppen för följdfråga? Nej, tack. Det är i sin ordning. Terrorismen är ett stort hot mot världen som kan leda till större konflikter. Därför stödjer vi denna resolution och tycker att den ska gå vidare för att vi vill få ett stopp på terrorismen som tar många oskyldiga människors liv. Tack så mycket. Är den högt ärade delegaten öppen för fråga? Nej. Det är i sin ordning. Önskar den högt ärade delegaten överlämna ordet till ordförande och till annan delegat. Vi lämnar över ett ord till Storbritannien. Det är i sin ordning. Tack så mycket Spanien. Välkommen fram Storbritannien. Högt ärade ordförande, ärade delegat, mina damer och herrar. Förenade kungariket, samtidigt som är starkt fördömande och reagerar mot andra. Vilka fränder i frågan på att påpeka? Ursäkta, menar du som... Vilken inledare har det, sa du? 1920. Ja, men det borde ni faktiskt också ha koll på. Vi har diskuterat detta väldigt mycket. Vi ser Israel sitta här, till exempel.
Är den häktade delegaten öppen för en följdfråga? Ja. Så du menar att Israel sanktioner mot terroristaktioner? Så är det sanktioner? Jag ursäktar här. Häktade delegater är mycket, mycket noga med att vi inte tilltalar några du. Den kritiken riktar sig både till den häktade delegaten från Frankrike och den häktade delegaten från Nordkorea. Så jag får be den häktade delegaten från Frankrike att ställa sin följdfråga en gång till. Och jag förväntar mig att den häktade delegaten från Nordkorea besvarar frågan och inget annat än frågan. Varsågod Frankrike. Högt ärad delegat från Nordkorea. Så ni menar alltså att Israels aktion är terroristaktion? Om vi utgår från den stadgan som finns och den definitionen av terrorism som vi måste göra bättre, så bör vi se Israels aktioner som terroriststämplade, eftersom det är otroligt många civila som har mist livet. Tack så mycket. Tack så mycket. Han högt delegat för ytterligare.